Var exakt stod du när Sjögren blev skjuten? In i skåpbilen. Han föll ihop direkt. Ja, har jag ju sagt. Och sen? Ja, sen. Jag rusar fram till honom och... Ja, det var blod överallt. Om nu ryssen riktade en pistol mot dig, varför stod du inte stilla? Jag vet inte, jag tänkte inte så. Men du upplevde att han hotade dig till livet? Upplevde? Han hade ju just skjutit Tony. Och när jag tittade upp mot honom, då stod han där och siktade rakt mot mig. Jag bara kastade mig över honom. Bra. Dimantola, han stod där borta vid dörren? Ja, ja, jag tror det. När anlände han? Men herregud, jag vet inte, har jag ju sagt. Det är flera veckor sedan. Allt hände så fort. Jag såg honom först efteråt. Ryssen såg aldrig Dimantola. Skönt att ha dig tillbaka igen. Ja, men Rebecka, lyssna nu. Rebecka. Hon la på. Ja, vad hade du väntat dig? Hon envisade med att stanna i Schweiz tills barnet är fött. Hon vägrar att lyssna på mig. Pappa, jag vill ju bara hennes eget bästa. Hon är faktiskt vuxen nog att fatta egna beslut. Låt henne leva sitt liv i fred. Men vad ska hända när barnet är fött? Det är ju hennes sak att avgöra. På egen hand. Ola är ju häktad nu. Jag vill bara hjälpa henne. Men pappa, hon vill inte bli hjälpt. Kan du inte fatta det? Ja, jag förstår henne fullkomligt. Jag vill hjälpa dig också. Elisabeth och jag har pratat om det. Vi har ett förslag. Du, jag bryr mig inte om vad Elisabeth och du håller på med. Jag har slutat. Kan du börja hos oss igen? Skämtar du? Jag vill att du blir ansvarig för bygget av den nya båten. Att du sköter om det. Jag måste ha någon som jag kan lita på. Och du skulle vara perfekt för jobbet. Ja, lika perfekt som vd-jobbet då. Det här är en helt annan sak. Du dagdrömmer. Du skulle passa perfekt. Som projektledare. Med Elisabeth som vd. Tack ska du ha, pappa. Men nej tack. Du kan väl tänka på saken? Du tycker kanske att jag är skyldig dig det. Efter allt som du har gjort för mig. Eller? Det där får du och Elisabeth fixa på egen hand. Ursäkta mig, ja, du tillhör personalen va? Ja, kan jag hjälpa till med något? Jag undrar hur man kommer till kaptenshytten. Jag ska bara jobba här. Ja, det kan jag visa. Vi ska börja jobba här, ombord. Nej, men vad trevligt. Med lite nya ansikten. Ja, jag ska bara hälsa förresten. Uno Kronqvist. Gisela Kunze. Gisela. Den här vägen. Nej, jag kan ta dem där. Ursäkta. Får man vara lite nyfiken och fråga vad du ska jobba med? Satan! Hur gick det? Nej, det är ingen fara. Låt mig se. Låt mig se. Kan du böja på fingrarna? Ja. Du hade i alla fall tur i oturen. Jag ska ta hand om det här åt dig. Oj.
då var vi klara då. Du har gjort ett bra jobb. Tack. Jag vet förresten inte om du har fått klart för dig hur tacksam jag är. Vadå? Ja, över vad du gjorde. Om inte du hade varit så snabb så hade jag blivit... Ja. Du har nog faktiskt räddat livet på både Tony och mig. Ja, jag hoppas att de kommer fram till samma sak hos polisen. Ja, jag har faktiskt dödat en människa. Jag trodde aldrig att jag skulle kunna. Eller att det skulle vara så självklart som det var just då. Du hade inget val. Hej. Du måste vara den nya sköterskan. Välkommen. Är den där? Mm. Ja, det står väl där. Var är rymden skriven? Tjena. Men tjena. Tony. Hej. Hej. Oh. Välkommen tillbaka. Tack. Jag tar det. Hur är det? Jo, det är mycket bättre. Jag hade en jäkla tur. Lite högre upp och det hade varit... Ja, men du hankar dig fram. Ja, men du borde ha en sån här tapperhetsmedalj, va? Ja. Krigshjälte, skadad i strid på Östersjön. Hade det inte varit för Jussi så kanske jag inte hade suttit här alls. Om någon skulle ha medalj så över namn. Mm, vad modigt gjort. Och både utav dig och utav Jussi. Ja, man vet att man blev så populär så hade jag ju också hållit mig fram. Fast om jag hade fått välja så hade jag ju valt att bli räddad av någon annan som var lite mer sympatisk. Ja, du vet ju vad jag tycker om Jussi. Men han räddar mitt liv. Jo. Ja, här har du alltså dina nya domäner. Ja, det var ju inte direkt stort. Nej, men det brukar inte vara någon trängsel här precis heller. Du får det nog ganska lugnt. Ja, det är mest småsaker. Någon som stukar foten i trappan eller blir full och ramlar eller skär sig på krossat glas och sånt där. Jo, jag vet. Jag har läst rapporten. Visst, självklart. EKG och syrgas. Jo, men det viktigaste verkar ju faktiskt finnas. Även om det är lite omoderna grejer. Ursäkta, men är det där arkivet? Ja. Men det är ju sekretessbelagd information. Ja, sjukstugan brukar vara låst. Ja, jag får föra över allting på dator sen och koda det. Ja, visst. Gör som du tycker är bäst. Jo, förresten, det var en sak. Vi har haft en hel del sjukskrivningar. Jag skulle vilja att du hjälpte mig med det. Ja. Jag tror att det varit lite för lättvindigt. Så jag vill att du ser till att alla simulanter går tillbaka till arbetet. Är det några särskilda? Eftersom du tror det är fråga om att simulera. Nej då, det gäller överlag. Har du gjort en utredning av personalhälsovården? Personalhälsovården? Det är du det. Men då litar jag på att du ser till att alla som kan jobba passet ut gör det. Får jag komma in? Jo, vet din mamma om att du är med? För hon kan inte med något strul på den här resan också. Nej. Nej, ingen mer strul eller nej, jag har inte berättat att jag är med. Nej, ingen mer strul och hon vet om att jag är med. Okej. Vad vill du? Det var en annan grej. Alltså, har det någonting att göra med att du är ombord igen så får du ta det med kapten. Jag kan inte snacka med henne om det här. Hon är ju din mamma. Just därför. Vad är det du har gjort? Jag har inte gjort något utan...
Jag behöver ett jobb. Jag skulle vilja jobba här ombord. Ja, vi pratar ju inte länge med varandra. Utom när vi grälar. Ja, det är precis som när vi var små. Kommer du ihåg när pappa och jag inte pratade med varandra på 3 månader? Ja, det lossnade först när Rebecka kom hem med den lilla hunden. Och då började vi gräla igen. Ja, till och med mamma ville att vi skulle behålla den, men den stackars satan, han åkte ut igen direkt. Ja. Om man bara hade fått en enda ärlig chans, så vet jag att jag hade klarat det här mycket bättre. Gå i land och ta över. Konstigt. Jag hade nästan glömt bort den här hundvalpen. Rebecka, hon grät i flera timmar. Ja, just det. Renate, sa du någonting? Renate? Rex. Va? Den heter Rex. Varsågod och lycka till. Man kanske skulle vinna på rouletten. Jag känner att jag har tur i dem. Jag får byta den här till 2 separata ytor. Ja, det ska jag ordna. Nu fixar vi 2 separata. Okej. Okay. Tack. Sådär, här är 2 separata ytor. Nyckelkorten finns i ytorna. Välkomna. Har du ont? En olycka bara. En olycka? Inte det där skottramat för några veckor sedan då? Jo, men man får väl betrakta det som en olycka. Var du som sköt? Och räddade kaptenen? Nej, det var det inte. Jag råkade bara hamna i skottlinjen, om ni ursäktar mig. Ska inte jag besvära mer? Tack ska du ha för hjälpen. Tack. Du, kapten vill träffa dig. Du, Jussi, vänta. Ja, vad är det? Jag är ledsen att... Jag vill tacka. Ja, vi pratar inte mer om det där. Nej, men jag menar allvar. Du räddade livet på mig. Ja, jag hade ingen val. Jag vet inte vad du höll på med eller varför du var där, men det var en jäkla tur att du var där. Ja. Nu önskar jag nästan att jag hade varit någon annanstans. Så du inte hade behövt rädda mig, eller vad menar du? Nej. Så att jag inte hade behövt skjuta någon. Så. Tänk att det känns som jag knappt har varit borta. Vi har saknat dig. Har ni det? Ja. Men känns det inte lite jobbigt? Du menar att alla vet? Ja. Nej. Tvärtom faktiskt. Nej, för sig. Alla vet ju vad alkoholist kan ställa till med. Men vi gjorde i alla fall ett ärligt försök. Ja. Tycker jag nog. Kan jag hjälpa till? Ja, 6310. Det här. Vet du var han spelar roulette någonstans? Däck 7. Jag hoppas Thomas bara hittar Janke i någon där skick. Stackars Thomas.
Stackars Janke också förresten. Kan jag hjälpa till med den? 63, 37 och 39. Det blir om hörnet precis där. Jag ska visa. Du, vänta med så kom. Jag ska visa, det är precis bara. Inte att leka med. Nej. Tänk på det. Men är det så fel då? Jag menar, du får ju en chans att hålla koll på honom. Men jag vill att han skaffar sig en utbildning. Och börja här, det är ingen framtid. Inte? Jag har ingen utbildning. Se hur det har gått för mig. Det är mer komplicerat än så. Flera hemligheter. Du tycker med andra ord att jag ska säga ja. Men det går säkert att hitta något. Jag vet inte. Mamma och kapten på samma gång. Kan bli svårt. Alltså, vilket jobb han än får så blir det någon annan som är hans närmsta chef. Eller hur? Är det verkligen sant? Ja, jag kommer. Jag kommer direkt. Min lilla flicka. Hon vill ha vatten. Just nu. Ja, han har suttit här vid din säng nästan varenda dag. Ja, det har vi alla gjort. Nu ska jag bara sätta fast en sån här krage kring. Så här så att nacken hålls fixerad. Det har varit långa och svåra månader, men nu tror jag att det... Du har haft tur. Ja, nu är det värsta över. Det kommer att ta tid, men det kommer att bli bra. Nu tycker jag du ska bara försöka vila så mycket som möjligt. Vad, Henrik? Henrik klarar sig bra. Ja, nu ska du inte tänka på det längre. Jag minns. Du behöver vila nu. Jag minns. Tom är död. Jussi Tolla. Ja. Har vi träffats eller? Nej, men jag tänkte att det kunde vara på tiden. På tiden? Jag tänkte vi skulle tala lite om det där skottdramat. Jaha, jag förstår. Du är journalist, eller? Tyvärr så lämnar inte vi ut. Inte alls. Det är värre än så. Värre? Nikita Volkova, din nya kontakt. Trodde väl inte att du skulle kunna komma undan? Men... Vi har en del affärer att reda upp, du och jag, eller hur?
Du är anställd. Är det sant? Men det blir nog inte riktigt som du har tänkt. Och jag har ett villkor. Gå med på vad som helst. Du får aldrig tro att du kan utnyttja att du är sånt kapten. Nej. Och så ställer du inte till något strul för mig. Inga polar ombord. Ingen mer fyllsälle. Var inte det där med ett villkor? Du, som intendent så ställer jag hur många villkor jag vill. Men jag blir inte din närmaste chef. Du ska jobba i kallskänken. Kallskänken? Kom. Vad är det för något? Om jag säger skala potatis. Ja, det är djupt. Det ligger i Östtyskland. Låg. Men du talar ju perfekt svenska. Ja, jag har lätt för språk. Hur länge har du bott i Sverige då? Snart 7 år. Nej, men har du hunnit äta någonting? Nej, det har inte, men jag hade något. Nej, men följ med till restaurangen. Jag bjuder som ett välkommen. Men vi får väl inte äta med gästerna? Bara för en gångs skull. Det är ju jag som är hovmästare. Var vänligt av dig, men nej tack. Du måste ju äta någonting. Jag hämtar något i mässen. Jag kan inte lämna sjukstugan obemannad. Tack i alla fall. Som jag väntat och hoppats på att den här dagen skulle komma. Nu är vi snart en familj igen. Var är Rebecca? Hon är i Schweiz. Tänk vad glad hon ska bli när hon får höra. Schweiz? Ja, nu behöver vi vila lite. Vi får prata mer om det imorgon. Du måste försöka sova lite. Jag vill hem, pappa. Jag vill hem. Det är klart att du ska komma hem så snart som möjligt. Jag ska prata med doktorn. Så snart som möjligt, pappa, lovar det. Jag lovar. Ta det här nu. Som syster har gjort ordning så får du sova lite. Snabb. Ja. Hon sover nu. Ja, hon frågar efter dig. Du menar att... Ja visst, hon har precis vaknat upp. Det är väl därför du kom hit, va? Ja, just det. Just det. Det var snällt av dig att komma. Men hon behöver vila nu. Du får komma tillbaka en annan dag. Vi är inte vana vid att folk inte betalar sina skulder. Fan, det var ju polisen som la beslag på eller skiten. Det var inte mitt fel. Hur kommer det sig att polisen var ombord då? Ni tror inte att jag är källa för polisen? Jag tror ingenting, men jag vill ha svar. Jag vet inte. Det var du som mördade en av de våra. Nej, inte mördade. Då får det att låta som om jag sköt honom med berått mord. Men det var ju du som sköt, eller hur? Ja. Jag hade inget val. Vad fan, han försökte ju skjuta kapten. Inget val? Det har du inte nu heller. Så det är bäst att du hittar på någonting. Snabbt. Försöker ni att hota mig? Det kommer inte ni att lyckas med. Känner du dig hotad? Nej. Jag hör inte till den rädda typen. Inte? Se till att skaffa fram pengarna. Det är dags för dig att börja betala av. Vad
Varför frågar du inte mig? Du skulle sagt nej. Förmodligen. Har du pratat med skolan? Nej, inte än. Ta ner foten. Det måste du göra. Och jag vill att du ringer till dem. Jag ska. Så måste du sköta dig. Alla kommer ögonen på dig. Och jag har inte råd med några fler uppträden här ombord. Jag ska sköta mig, jag lovar. Kom ihåg att här är jag inte din mamma. Jag är kapten, ditt högsta befäl. Och jag kommer inte att ta någon särskild hänsyn till dig. Jag är van vid. Kan du berätta hur det gör ont? När och på vilket sätt? Det är ibland när jag lyfter och så vrider samtidigt så är det precis som det skär som knivar här. Mm. Sen kan det hålla i sig flera dagar. Gör det ont om jag gör sådär? Nej. Det kommer bara ibland. Det är liksom ett visst läge som du... Jag vet inte. Du kan klä på dig nu. Tack. Hur länge har du jobbat här? Ja, kan det bli det? Det är snart 4 år. Trivs du? Ja. Det är väl inte alltid så roligt, men... Jo, jag trivs rätt bra. Hur så? Just ryggont kan ju vara psykosomatiskt. Så är det någonting man får om något annat i ens liv är fel? Eller om man inte trivs längre? Men jag har ont på riktigt. Var det Sjögren du hette, sa du? Ja, Ann-Sofie Sjögren. Har du sökt för det här förut? Nej, men jag har haft ont rätt länge till och från. Du har ju nästan inga sjukskrivningar överhuvudtaget. Nej. Trodde du det? Nej då. Står förresten att du har haft ett missfall också. Mm. Har du verkligen jobbat med de här tunga lyften hela tiden? Ja. Ja visst. Välkomna. Tack så mycket. Varsågod. Har du jobbat länge? Förlåt? Jag är ju en av veteranerna. Nu förstår jag inte vad ni menar. Du verkar ju skitsmart. Rouletten. Rouletten? Jag är i pianobaren. Men jag har hört att en del båtar kör lite extra. Med lite högre insats. Det där vet jag inget om. Ja, ursäktas. Jävla amatör. Har de gått på dig också? Vilka de? Vad pratar de? Bra, då vet de inte att vi är två. Vadå två? Ryssarna. Maffian, de är ombord. Här? De vill ha betalt för vapnen som polisen tog. Betalt? Av oss? Vi måste vinna tid. Se till att Tony kör igång roulette redan ikväll. Ursäkta, det gäller en förfrågan nyss. Ja, det jag visste. Den här köret tar aldrig fel. Så där kan jag lukta mig till. Henrik, du visste inte att de var kvar. Det är inte det, Rolf vet ju. Menar du Renate? Ja, jag skämdes. Nej, men du har väl ingenting att skämmas för? Det var väl klart mellan er innan olyckan, eller hur? Jo, visst, men... Ja. Det var faktiskt du som räddade henne. Men vad är det? Vad är du orolig för? Att hon fortfarande skulle vara kär i dig? Jag vet inte. Men Henrik, vi måste ju faktiskt berätta om oss. Jo visst, men inte just nu. Jag begriper inte på dig. Varför beter du dig som varit otrogen? Mot henne? Det är ju fantastiskt. Ja, visst är det. Jag kan knappt tro att det är sant. Jag är så glad för din skull. Nu kommer allting att bli annorlunda. Mm. Vad säger läkarna?
De säger att hon ska få komma hem snart. Hem, vad innebär det? Ja, hem till villan. Jag har inte berättat om oss, men jag kommer att förklara för henne hur mycket du betyder för mig. Hon kommer säkert att förstå. Är du säker på det? Det är för snabbt. Jag har inte ens en kroppjär. Det kan ju jag fixa. Nej, jag vill vänta. Men varför det? Ingenting har ju ändrats. Du kan ju ta vid där du slutar. Det där avgör jag. Det är jag som tar riskerna. Du tar ju en risk om du inte kör i natt. Men det begriper du väl. Hotar du mig? Jag vet inte. Skulle väl jag... Jag tycker du ska ta lite lugnt. Vad menar du? Tror att jag är blind? Tror att jag vet vad ni håller på med här på nätterna? Va? Jag kommer inte säga någonting, men jag gillar inte det. Åker du fast, va? Då är det bara... Lyd ett gott råd från en polare. Lägg av. Sjukskriven på grund av utredning om arbetsskada. Jag trodde vi var överens om att skulle försöka få ner sjukskrivningarna. Det är min professionella bedömning. Sofie måste omplaceras. Familjen Sjögrens sjukskrivningar är på väg att bli en följetong här på båten. Jag har gått igenom journalerna. Det finns fog för allt. När det gäller personalhälsovården så måste jag ju se till personalens bästa. Inte rederiets. Ja, självklart. Det har jag aldrig betvivlat. Ja, jag ska tala med intendenten. Och så får vi se var Sofie kan omplaceras. Förresten kan jag ju glädja kapten med att berätta att jag skickar tillbaka 3 så kallade influensafall till sina tjänster. På något sätt måste man ju gå vidare. Jag har varit stark, Birma. Jag vet inte om jag har varit så särskilt stark. Men jag har i alla fall lärt mig en hel del om mig själv. Du gjorde nog vad du kunde om jag kände dig rätt. Du har inte haft det så lätt du är. Nej. Vad ska vi nu? Måste man gå så mycket innan man kommer fram till kallskänken? Det här är kontrollrummet. Häftigt. Det här är från allting styrs på båten. Men Raspen, vad fan gör du här? KK, long time. Det här är en ny överraskning. Vad gör du här gömd bland alla knäpparna? Inte en till här. Det är Raspen. Han ska jobba i kallskänken. Lite sakta, tror jag. Hej, och välkommen tillbaka förresten. Ska du jobba i kallskänken? Ja. Ja visst, men jag vill ha verkligen fria händer den här gången. Det lovar jag dig. Blir fartyget färdigt i tid så får du lösa det hur du vill. Jag är så glad att du har bestämt dig, Rolf. Ja, jag har ett villkor till. Jaså? Hallå? Mm. Jag vill bli kapten på den nya båten där den ska gå i trafik. Men jag vill ha det svart på vitt i ett avtal som är bindande, annars får det vara. Vill du så gärna ut på sjön igen? Du vet att jag aldrig ville gå i land överhuvudtaget. Inte mig emot. Du är en bra kapten. Är det bara det det hänger på så? Då är det bestämt. Vi ordnar avtalet redan imorgon. Champagne! Jag tänkte att vi skulle fira Renate, men nu finns det ju dubbel anledning att fira. Har du funderat på hur det ska gå när hon kommer hem? Vad menar du? Men Rolf menar ju att hon behöver ju vård länge till naturligtvis. Det löser sig. Jag anställer helt enkelt en sköterska. Huvudsaken är ju att Renate kommer hem, det har jag lovat. Tack. Jag kan ju faktiskt anställa den person som har skött henne hela tiden. Och som vet vad hon behöver. Vem skulle det kunna vara? Yvonne naturligtvis. Hon känner ju Renate och oss allihopa. Menar du allvar?
Ska du sätta fart på kulan någon gång då? Så jag får vinna tillbaka mina pengar. Eller? Inga fler insatt. Dubbelslag. Otur. Otur. Två gånger i rad. Samma nummer. Det är inte otur. Det är fusk. Men de håller på att spela fortfarande. Jag hämtar det som finns. Allt vi kan få fram är viktigt. Men det gäller att lugna dem så att vi kan förhandla vidare. Tror du att det går? Värt ett försök i alla fall. Sätt igång. Och vart ska du då? Jo, pengarna är inte här ännu så att jag... Då väntar vi här. Nummer 7. Jag fixar den här jävla rouletten. Jag ska ha tillbaka mina insatser, det ska jag klart för. Vad är du? Om du inte kan förlora ska du inte spela. Det är inget fel på rouletten. I helvete heller. Vet du hur mycket jag förlorar? 30 000 och jag vinner alltid. Ja, men den här gången har du förlorat. Tror att du kan lura mig? Jag har varit med förr. Jag ska ha tillbaka mina pengar! Men vad i helvete är det? Lägg inte i det här! Ska vi tala med kapten? Så här får det fan inte gå till. Okej, okej. Jag vill inte ha något bråk. Du får tillbaka hälften av pengarna, bara lugna ner dig. Tony, Tony. Det är skitnödig, va? Men sådär, jag ska tala om vad fan du håller på med och få tillbaka alla mina pengar. Ta mig till kapten. Varsågod. Jag grejer det här. Du kan vara fullständigt lugn. Jag är tillbaka om 5 minuter så du kan snabba på med kassan, va? Han hade du kapten någonstans. Varsågod den här vägen. Tony. Kan vi fortsätta? 50 000. Det är väl bättre än ingenting? Det räcker inte. Du skyller oss mycket mer än så. Till att börja med. Ja, här är kapten. Va? Är det du som är kapten? Vad är det frågan om? Nu ska jag tala om för dig vad dina anställda håller på med. Ja, han här vill klaga på rouletten hos kapten. Han vill ha tillbaka alla sina pengar som han har förlorat. Det kan du ge dig fan på att jag ska ha. 30 jävla tusen. Vad betyder det här? Var har du pengarna? Spring och hämta dem då. Nå, hur blir det? Ta det då. Nu så ska vi reda ut det här. Vad fan? Du är ingen kapten. Vad håller du på med egentligen? Jag vill tala med kapten. Så här kan vi inte ha det. Precis. Precis. Rånad är vad jag är. Alltså, ni vet ju ingenting om spel. Och då talar jag om riktigt spel. Jag har spelat på kasinon överallt i hela jävla världen. Håll käften! Jag tänker inte hålla käften! Nu får du se till att ordna upp det här blixt snabbt. Det här ska ni få ångra. Vad fan tycker du att jag ska göra då? Jag ska polisanmäla allihop. Så stopp. Nej, behandlar man inte hur som helst. Stopp ett tag, ta det lite lugnt nu, va? Vad fan? Helvete. Ja, han är död. Lika död som Baris. Va? Han som du sköt. Var min bror.